Alla kan bli bättre på matte. Det gäller bara att ha tålamod och lägga ner tid på att öva. Stå ut med att inte fatta på en gång. Först och främst behöver du fundera på din attityd till matte. Har du låst dig vid tanken på att du inte kan eller kommer kunna förstå? Att matte inte är något för dig. Då behöver du träna på att stå ut med att inte fatta på en gång. Och tänka på att ingen kan ju allt från början. Att det krävs tid och övning för att lära sig nya saker. Och det gäller såklart även matte. Ställ frågor. Det är viktigt att förstå för att lära sig matte och bli bättre. Så nästa steg är att våga fråga när du kör fast. Formulera konkreta frågor. Det blir lättare för din lärare att hjälpa dig om du ställer frågor av typen: vad betyder det där tecknet? Eller vad är det vi ska komma fram till? Istället för att bara, jag fattar inte. Ta det lugnt och stressa inte. Matte ska inte gå fort. Det gäller att tänka långsamt och låta bli att chansa på lösningar. Ta det steg för steg och gör det grundligt. Det är mycket bättre att hinna med få uppgifter och göra dem noggrant än att hinna med så många som möjligt. Jämför dig inte med andra och hur långt de har kommit i matteboken, utan ta det i din egen takt. Samma sak gäller på matteprovet. Ta det lugnt och utnyttja hela tiden. Hoppa över de uppgifterna du inte kan och gå tillbaka till dem sen och gör ett nytt försök. Räkna mycket och nöt in. Matte är mycket ett hantverk och därför behöver du lägga ner tid på att sitta och räkna. Testa att räkna ut talet själv så fort som möjligt efter att din lärare visar på tavlan, så att du inte glömmer. Börja med att härma och repetera uppgiften eller metoden och gå sedan vidare till liknande uppgifter. Då kommer förståelsen till slut att växa fram. Utmana dig och ta nästa steg. När talen börjar kännas välbekanta och för lätta är det dags att ta nästa steg. För att komma vidare och utvecklas behöver du utmana dig och gå vidare till nästa svårighetsgrad. Ett bra tips för att fördjupa sina kunskaper är att plugga matte med andra. Räkna tillsammans och resonera högt kring lösningar och metoder. Alltså, för att bli bättre i matte. Fundera på din attityd. Ta kontroll och skaffa dig självförtroende. Se till att snacka mycket matte genom att plugga tillsammans med andra. Men du måste också räkna mycket själv för att få kunskapen att fastna. Ställ konkreta frågor om du kör fast. Och kanske viktigast av allt, stressa inte.